Reagera inte med floretten, backa först. Och du måste störa henne i första rörelsen, inte sista. Tryck lite mer framåt. Och din nu. Och din fram, tryck henne lite mer. Längre. Och din nu. Försök trycka henne lite mer. Försök trycka henne lite. Jag gick för. Tio. Bravo. Bravo, Lin. Tryck lite mer. 10 sekunder. Du hinner förbereda en attack. Fem. Chansa. Tre.